sitt med fast fast och hand och det kan om inte kan fripra den här bagagen inte skylta med den sikkerhetsbrettet slå då. Vi önskar att avstigningen passagerar för dem och för sådana kommer hos oss i vidare vänster och vändning och på vägna av Jonny och Lars Christian i cockpit och för Sjörman så önskar dere en riktig så fin dag videre. När dere flott i flyet ber man att dere har gått utom vingene og droppet hele området. Og da dette bakmål her så fortsetter vi turen til Kjempelsen. Kan jeg nå ta litt rent lenger til en vanlig, så jeg vil gjøre en av sånne rutene, men forhåpentligvis er det skjer å komme så